Blir det bara 3 dagar dessutom? Yes, femman åkte i arrest för bondpermis och fyran är permission. Det fanns inte flygplan till dem. Nej, just det. Är det vad vi säger för att de inte ska känna sig sårade? De får klistermärken sen. Då blir de nöjda. Ja, men då kör vi. Då är vi bara en grupp idag då. Vad är klockan förresten i spelet? 8.30. Okej, det är morgon alltså. Bra, då behöver jag inte oroa mig över cockpitbelysning. Jag slår igång den ändå. Den där silverfågeln sticker ut lite så att säga. Ja. Kapsel till Adam Kalle. Jag säger det igen. Besked från vapenofficer. Kapsel till Adam Kalle. Vi har också fått strikta order att om det finns minsta risk för att det verkar som att ni behöver skjuta ut er, se till att planet går väldigt rakt mot en högst destruktiv bergvägg först. Vi vill inte att den här kapseln faller i fiendens händer. Målet är som sagt var brytpunkt 5. Mm. Och QFE är 973,2. 973. Yes. Tjuror bekräftar 973. 973. Jäkta då. Men det är klart, det är en bit bort. 2, 3. Tvåan är klar. Vi startar från bana 25 idag, bara så ni är med på det. Det betyder att jag kommer taxa ut och passera framför er. Vår flygledare är så pedagogisk. Jag vill bara dubbelkolla. Navigationslys på. Jag undrar om kan man, ja, det kan man fundera på vägen dit. Jag tänkte hur vi ska fördela, alltså om vi ska lossa alla raketer på en gång eller? Jag gör så att jag kör parvis. Okej. Okay. Och så kan jag gå tillbaks om det inte är så att målet blir förstört. Men ni är med på det också att tvåan, du är med på att det är den nordvästra gruppen hangarer som är ditt ansvar och den sydöstra gruppen hangar är ditt ansvar, trean. Uppfattat. Sydöstra. Ja. Nu jag ska nämna att jag absolut inte kan visualisera efter väderstreck, men vi kör på det. Ta upp. Då tar vi upp briefingen igen. Säg bara om det är, säg bara om det är den övre eller den undre gruppen så vet jag exakt vad du menar. Norr brukar vara uppåt och söder brukar vara neråt på kartor. Ja, men då tar jag den nedre helt enkelt, så säger vi så. Nej, det var den övre. 4, 5 och 6. Ja, fast nu ändrar jag det hela så att jag kommer ihåg vad det är jag ska skjuta på. Men okej, jag tar de övre då. Vänstra. Den vänstra gruppen hangarer är din, Jonathan. Okej. Den högra gruppen hangarer. Vad ska du skjuta på då? Din, Daniel. Och jag tar 4, 5, det som 6. Ni missar. Allt, nej. Tvåan är klar i alla fall. Trean klar? Trean är klar, absolut. Jo, nej men jag är klar. Det där lät väldigt förtroende. Ja, men jag vill inte missa någonting nu. Har du en röd flagga i din radarskärm? Nej, nej, nej. Nej, vänta, jag kan testa ställa om lite grann. Ja, nej men den blir inte. Jag tar inte förställa.
Vån taxar. Good icy traffic. Sweet Force 1, four ship. Tände du precis radarn? Runway 25. Ingen radar på här. Det var verkligen så, precis när jag passerade så fick jag en radarvarning. Det har inte jag fått. Jag har ständiga radarvarningar från... Nu, där var den. Ja, det var den. Nu kom den. Klockan 9. Eller 3, förlåt. Titta Danne på idag. Vi kan varken höger, vänster, väderstreck eller någon. Jag är rädd att 37an är i sitt esse. Det kan ju vara så att herr Danne inte riktigt fattade vilken position han var. Att han tänkte liksom att, åh bra, jag har hamnat hos en flygdivision, vad trevligt. Och sen så darning horror när han fattar vilken flygdivision han hamnat i. Och så bara, vem skickade ens de här in i ett plan? En mindre ut på en skarp mission? Alltså operationsutströmmen har gått rätt bra hittills. Början gick ganska bra. Okej, okay, det här är rätt coolt. Jag tittade precis på gräset, alltså på området precis intill banan och tänkte liksom, fan vad luddigt det var. Borde inte det vara skarpare? Jag inser att det där är det gräs jag aldrig sett tidigare. Det är antagligen därför jag bara har 40 fps här, därför att spelet hatar att rendera allt det här gräset. Jag sa inte, okej, okay. Jag har gräset synligt. Jag har alltid stängt av gräset. Så det var ju en av de sakerna jag maxade. För er som inte är bekant med det, jag har en helt ny burk och jag är mycket stolt över den. Och det innebär också att jag har höjt de grafiska nivåerna i DCS till absurda nivåer. Skulle nästan lite, det kommer vara intressant sen att jämföra mellan era videos och min egen. Jag tror inte skillnaden kommer vara så stor faktiskt. Nej, jag tror inte heller. Jag har inte sett någon större skillnad innan heller. Jag borde ju haft bättre än dig då. Jo, man tycker det. Eller för sig, vi har haft samma grafikkort, men... Ja, jag har varit lite kaxigare med att dra upp detaljnivån bara. Mycket troligt. Ja. Lyssna inte på ATC nu. Följ din grupp. Shooter klar för start. Nav på. Ja, vi får vänta tills Daniel är på plats. Alltså silverfågen smälter ju in lite i dimman i alla fall. Käft! Han gillar inte mig. Säg, full broms. Full broms. Full gas. 3, 2, 1. Släpp. Jag ligger rätt bra här i alla fall.
Fråga till väderofficer. Kommer det vara lika mycket dimma i dalen? Nej, dalen ligger ju lite högre upp, så det, då är det inte lika mycket dimma där. Uppfattat. Då vet vi också att Airfix har blivit utnämnd till väderofficer. Ja, hur är det? Har vi någon trea med oss? Jo, jag gick förbi tvåan just. Tänkte lägga mig över ettan. Nu kan vi lägga till, kan inte räkna på Dannes lista. Trean lägger sig före tvåan. Vad är detta för slags ordning? Jag tror ändå att det, vi i vår navigering idag kommer att det kommer vara önskvärt att hålla lite avstånd. Det är inte så att man flyger tätformeringen den där i alla fall. Nej, men vi kan flyga i hyfsad formering fram till brytpunkt 2 i alla fall. Och nu går jag ut mot brytpunkt 2 lite försiktigt. Själv så försöker jag blöda av lite fart. Visuell kontakt och oljeplattform. Där. Och en kvitterar. Tre. Dra av gasen lite grann här, kommer försöka gå ner till 700 ungefär och mäta. Ja. Det verkar som Prime tror att man drar i reversatorspaken vid start. Av någon anledning känns det som en väldigt dålig idé. Jag kan inte riktigt sätta fingret på varför. Vilket vad? Prime Flux tyckte att vi skulle dra i reversatorspaken vid start. Aha. Jag är inte säker på att han är bekant med konceptet reversator. Jag tror bara han vill dra i spakar. Jag tror han är bakåtsträvare. Nej, jag tror att det har att göra med att han tycker helt enkelt om att dra i spakar. Alltså, Viggens cockpit har ju mera liksom nobbar och knappar och brytare. Det har inte så mycket spakar, så att säga. Det finns ju bara två att välja mellan, typ. Jäkligt fint att se dimman ligga över staden där nere, alltså. Han lägger sig lite närmare. Nej. Du fick också en liten dipp där, eller? Mm. Bra, då var det inte mitt fel.
Mål ligger fint till. Och Telegan ligger fint till. Nästan så att vi vore en romersk manifold. Vet inte om det är det svenska ordet för dem, men... 5 mil till brytpunkt 2. Uppfattat. Dimman verkar lätta här innan bergen. Åh, det var dammen va? Det är bra det. Vi kommer inte flyga så där jättefort på låg höjd här sen efteråt, utan vi kommer försöka hålla den runt, hålla farten runt 600-700 knyck. Vi får tänka på bränslesituationen också. Ja, givetvis. Dessutom vet vi inte hur snabbt vi kommer behöva ta oss därifrån. Nej, precis. 40 kilometer, 4-0. Fast Prime, jag har någonting här i cockpit som du kommer tycka om. Jag har en Sony Walkman. Jag har en flaska 18-åring Lagavulin. Jag lovar, det skulle inte ens vara ett brott om man satte en Robot 24 i Airfix emellanåt. Ja, den går ner bra den. Var det en polytruck när man behöver den? Tänker jag gå ner lite grann och börja följa floden in här. Är ni vaknade bak? Mm. Vaken. Behöver bara manövrera lite så att jag har visuellt på dig. Och så passar jag på att släcka julgransbelysningen. Jag gjorde faktiskt precis detsamma. Jag har bara antikollisionslys på. Drar av gasen lite. Notera att jag har lite avdrift på navsystemet, så det kan vara bra med en refresher här borta. Ja, samma. Se dammen komma och titta fram här runt hörnet. Shooter har visuellt på dammen. Ja, dammen visuellt. Så, fixläge. Nu sakrar du in lite för mycket för min del. Jag kommer passera dig. Jag är under er båda. Åh, fix. Fix. En airfix rent av. Precis. Nu är vi nära varandra. Jag ökar lite så jag kommer framför er. Gör så. Ja, jag följer bara 12 gånger här.
Oh! Tips är att ha radar här för Essin. Yes. Ja, vad sa du? Till höger eller? Ja, RHM där på de här, den högre brytningen. Den står på RHM. Ja. Ett annat tips är att ha slavresit på F. Filip. På tal om det, vapenofficeren förordar byte från Adam Karin till Erik Karin på U22. Ett bekräftar. Re. Alltså det är läskigt hur mycket Viggen smälter in i den här dalgången. Satan. Åh, värsta långhacket. Ja, vad högt ni flyger. Alltså jag har tappat visuellt på dig. Det är därför som jag flyger så högt. Men nu har jag rökspår. Där, jag ser det. Jag ser. Du stänger med handen. På gasen liten. Lite. Ligger alldeles för fort här. Vi börjar komma upp till brytpunkt 3 här framme. Det är alltså... Det är runt hörnet här framme så ska det ligga två små byar precis till vänster om den lilla floden som bron går över. Navfixläge. Där har vi bron. Så. Punched in. Satan, jag missar bron. Eller jag... Ja, jag är för nära, men jag tror jag har... Nu passerar den och lite för sent. Men jag tror jag hade hyfsat läge ändå. Väntar in lite. Är jag först eller? Nej, du ligger bakom oss två. Vi ligger bara lite lägre än dig. Att flyga... Ja, nu speedar jag förbi dig här. Jag ligger på 680. Ja. Rakt fram, eller? Ja, sakta in och följ mig. Jag försöker sakta in, men problemet är att om jag sakta in... Om jag ställer mig på bromsen, så att säga, så... Det vore bra om vi höll en konstant fart, om jag får vara sådan. Ja, lite svårt och här när det är lite... Jag har gott läge på er, jag ser er båda. Ja, ligger du bakom mig nu då, Jonathan? Ja, det gör jag. Ja. Jag har gått upp i max mil. Ja, då är... Jag har zon 1 på. Okej. Okay. Vi ska precis över den här åsen här framför. Jag har fattat det. Ås, det är ju mer ett bergsmassiv tycker jag. Alltså vi ska i princip runt en hel jävla bergskedja. Jag ligger nog lite för långt efter Airfix. Jag kommer tappa visuellt på honom när... Jag stänger av. Jag är precis på kanten. Jag kommer tappa mycket fart här. Gå ner. Ja, ska den orka över utan brännare. Sen är det lite, hamnar man lite där, följer man den först till höger, sen svänger vi av till vänster. Ja, det. Och så svänger vi vänster och då ser vi ett berg framför oss och så är det tre små träd som avtryckas, tecknar sig mot horisonten. Du ligger för långt fram. Jag har bara två anvisar. Vi har tappat dig, Airfix. Du ligger för långt fram. Men vi följer dalgången. Jag antar att det är det vi ska göra. Ja.
Eller ska vi vänster här eller? Nej, vi följer dalgången vänster. Ja, vänster, ja, precis. Återigen, ettan, vi har tappat visuellt på dig. Jag är rakt framför er. Jag drar av på farten. Hur ska ni ha det? Antingen kör för långsamt eller också kör för fort. Alltså jag har specificerat att den fart jag kör på är max mil. Men du får ju... Spelar väl ingen roll? Du får ju gasa på så du hänger på. Fast du ger inga fartkorrigeringar. Nej, men du ser väl om jag åker iväg eller om jag närmar mig. Återigen, för att jag ska kunna kompensera så behöver jag veta ungefär vart du ligger fartmässigt. Nu ligger du så pass långt fram så att du måste ha gasat järnet. Nej, jag gav lite efterbrännkammar för att komma över bergskammen. Oavsett vilket så behöver du låta oss komma i kapp. Jag ligger nere i dalgången i 450. Daniel, vi kör zon 1 fram tills Airfix. Okej. Okay. Bekräftar du? Ja, bekräftar. Det har varit lite rakt i alla fall. Yes. Han befinner sig där framme så jag slår av på zon 1 och fortsätter på maximil helt enkelt. Lita på att det tar mig nära nog. Jag ser den passerat gränsen? Ja, men jag ser dig, Airfix. Ja. Det är inga problem. Vi har passerat gränsen. Okay. Så nu är vi i Indian country. Jag försöker gasa upp det i 600 km i timmen igen ungefär. Uppfattat. Oj. Jag ligger på ungefär runt 800 så jag saktar ner lite. Oh, jag vill inte ha hack nu när det är daggången. Har några snabba manövrar också för att blöda av så mycket fart jag kan. Här nere är det kraftledningar och hur kommer hjälpa mig och sånt. Så då borde jag ligga på ungefär runt 600 nu, så... Där hade vi dig! Så! Jag är tillbaka! Jag har dragit av på gasen ytterligare för det är nedförsbacke här. Ungefärlig fart? 700 just nu. Okej, okay, bra. Då ligger jag rätt till för jag ligger på 6,7. Vi ligger rakt framför det, i princip rakt framför dig. Ja, nu är vi visuellt. Så skugget där nere. Bekräftar att ni har vapenväljaren på läge attack och inte som jag. Bara dratt den till Akan. 3 attack. 2 attack. 2 kriterier. Vill du att vi går fence in också? Nej, det behövs inte än. Vi väljer ANF precis innan vi rundar kullen och gör vår pop-up-attack. Ungefär. Låter bra. 5 kilometer från målet, ungefär. 20 kvitterar.
länge verkar störningen vara effektiv i alla fall. Försöker blöda av lite fart till. Ni runt kurvan här eller? Passerar höghus. Okej. Fart strax under 700. Jag har fattat. Fart strax under 700. Mitt navigationssystem säger 2,5 till B4. Det stämmer ungefär. Har ingen registrerad avdrift. Trean borde ha visuellt på oss nu. Jajamän, där jag har lagt ner och jag kommer fort. Nej, jag har fattat. Oh, jag tror jag fick en kvist istället. Att vi gör alla liksom byarna på vägen här, så ingen får sova. Vi får hoppas att de tror att det är deras eget jetflyg. Men med tanke på den statliga propagandan i fiendeland så tror jag nog att de kommer tänka att ja, men där är våra tappra gossar, och sen så kommer de inte vilja titta ut, därför att då kommer den hemliga polisen och tar dem iväg mitt i natten för att de har spionerat på egna styrkor. Det är i alla fall den take away. Väldigt lite berg och gömma sig, samtidigt som vi kommer inom skotthåll från deras SA-10 här snart. Det är större kapseln är till för. Här är vägen och floden som vi kan följa fram till brytpunkt 3 som vi är vid alldeles strax. Du menar väl 4? 4 menar jag. Det var det jag sa. Tänkte. Här har vi brytpunkt 4. Uppfattat. Och... Kul och fancy. Satan, ja. Är ni med? Jag är med dig. Visuellt. Akta kraftledningarna! Wow. Vad sa du? Jag sa akta kraftledningarna. Hörbarhet nolla. Kommunikationstest. Hör du mig? Den som flyger över 50 meter får bjuda på middag på mässan. Nu flyger ni lite sakta tycker jag. Bekräftar du att du hör mig, Erik? Nu hör jag dig helt plötsligt. Bra. Väldigt mysko det där. Så länge kommunikationerna är återupprättade så är allt väl. Ligger fortfarande runt 700 km i timmen. Jag har fattat. Risk för att jinxa det hela, det är tyst här, för tyst. Jag vill bara hoppas att de är offer för den egna propagandan. Jag tror inte direkt att befolkningen i det här landet får höra vad vi faktiskt har gjort med deras väpnade styrkor, utan att de får nog höra att allt är fina fisken. Rapportera in radarhöjd. Radarhöjd är ungefär 330. 370, jag går ner. 370? Men det, jag tror inte det är radarhöjd, jag undrar om jag har missat. Att någon inställning där. Jag har också runt 300. Det måste vara den andra höjden. Eller får gå förbi 2. Jag läste att den stod vid 3 och då tänkte jag att jag kan inte ligga på 300, så då måste det vara 30. Så jag gissade helt enkelt min höjd.
Ja, det är den som står i S-syn om man har brytaren på radarhöjdmätare. Ja, just det. Fan, vad snabbt om den. Där har vi. 50 är det i sådana fall. High flyers alltså. Ja, här har man sagt att det ska vara nap of the earth. Här ligger jag på 10 och såsar. Okej. Det är ju bara dumt. Nu, kom igen. Ja, alltså, kom igen nu. 20 ger ju lite marginal i alla fall. Nej, 20. Kom igen, är ni möss eller människor? Jag tycker ju för det är väldigt roligt att jag rapporterade in någorlunda rätt radarhöjd och jag tittade på fel instrument. Det är väldigt roligt. Har ni kontakt med mig? Svar ja. Inte med dig, men med tvåan. Har du kontakt med tvåan så har du kontakt med ettan. Ja, och den, ni ser de två höjderna framför. Svar ja. Den vänstra höjden var ju den som ni såg på kartbilden. Och den högra höjden är den som vi kommer så att säga gå runt för att komma till målet. Jag fattat. Poppar över den här kraftledningen. Så. Borde inte du poppa under? Ja, jag menar var föregångsman. Däremot går jag mellan de här träden här. Jag har fattat. Och han kvitterar. Han tappade det. Ska vi till höger om höjden? Ja, till vänster om höjden. Är det där för navigation eller för störning av fienden, Airfix? Det var för att ni skulle hitta mig. Jag går över till läge. Anflygning. Det har jag redan gjort. Det gjorde jag vid fyran. Okej, jag gör det också. Jag fattar, det är svårt på den här höjden. Startar musiken. 10 km till målet. Jag har fattat. Jag har inte plockat upp av deras radar. Inte jag heller. No music. Right, ingen musik. We're leaving together. Ökar farten, max mil. Går upp. Eller mot medel. Mål i sikte. Gå runt och låt tvåan ta skottet. Jag har fått. Tef! God verkan i målet. Trean. Ja, jag har skjutit. Svårt att avgöra. Effekt. Shooter är Winchester. Jag säger igen, shooter är Winchester. Tvåan styr mot sexan. Lägg dig i väntläge bakom kullarna där för att jag får gå in och ta uppfattat målet. De skjuter på mig. AAA från marken. Fångad av radar. Shooter dyker ner mot marken. Ja, radar målet. Målet träffat. God verkan. Bränderna borde göra resten om inte annat. Det är inte direkt så att några brandmän kommer vilja springa mot de där byggnaderna. Nej, de är sprängda. När kan vi gå mot sexan? Ja, vi kan ju samla upp oss. Shooter ligger bakom kullarna, kullen och är i fiendens radarskugga.
Airfix går in bakom kullen nu. Jag ser dig. Jag kör en hel omvändning. Oh, jävlar. Robotlåsning. Ja, bra. Det var en låsning, ja. Tvåan. Ögon på tvåan. Yes, jag tar en hel omvändning och... Jag har inte visuellt på er. Det är lugnt. Vad är din position? Jag ser ytterligare någon... Ja, jag var för bebyggelsen, staden så att säga. Och så kommer jag tänka... Ja. Ja, jag ligger jävligt högt in, ser jag nu. Jag borde kanske inte ligga så jäkla högt. Jag är tillbaka mot kullen. Men... Jag har visuellt på ettan och följer dig. Jag tror det är bättre att vi låter trean fortsätta mot sexan så att vi åtminstone tar oss ur... Jag tror att... Han gick i backen, fan också. Ja, men det var ett jävla hack. Satan. Tråkigt att höra. Ja, vad tråkigt. Ja, det var inte pilotfel i alla fall. Det är lugnt. Alltså, Truman, jag känner igen den där frustrationen. Mm. Ettan, du trailar fortfarande remsor i det avsiktligt. Nej. Jag tror det är alldeles tyckt av. Airfix, kan du bekräfta att jag träffade någonting, eller? Nej. Men det... Det får vi kolla på film eller TacView sen, för att... Man får inga poäng för de där husen. Okej, okay, men jag tänkte när du gick in för ditt anfall, för då hade jag skjutit det. Ja, nej, de tre högra byggnaderna var helt... Ja. Nu kommer jag in lite fort här, men jag ska se om jag inte kan blöda av den energin istället för att... Jag ökar farten istället. Så. Jag ligger bra till. Så jag har haft såna där nere i dalgången också, men nu vart det en typ 3-4 sekunders låsning. Alltså, jag vet exakt vad du menar. De är skitstörande. Nej, jag kanske inte ska ha mina luftbromsar utfällda. Då, Shure ligger på max mil och följer Erik. Jag har motmedlen slut. Jag har väl inte riktigt slut, men jag ligger lågt. Vapenofficer bekräftar för övrigt att kapseln stör motståndarens radar. Alltså, säg inte att... Vilken brytpunkt är vi på väg mot förresten? Jag har lagt in brytpunkt 7 nu, för jag tänkte vi går rakt på den. När vi har kommit en bit härifrån så går vi upp på höjd. Låter bra för mig. Lägger in brytpunkt 7 i centralkalkylator 37. Men, radar höjd 70. Oj, vad håller finnarna på med? Du får gärna informera oss om vad finnarna faktiskt håller på med. Ja, det är rubberbanding. Inte så lite heller. Ja, så jag är lite rädd att det var någonting som började ladda tankar ner, alltså någon jävla uppdatering eller någonting av någonting. Jag vet inte vad det var. Pia beklagar silverfågen. Ja, tack. Men över detta land så kommer det snart finnas en legend om det silvriga stridsflygplanet som åker omkring och startar bränder. Gräsbränder. Det ser väldigt torrt ut på marken, så någon skada gjorde säkert i hela. Jag ska berätta en liten hemlighet. De här hangarerna, de var riggade så att om man träffade en hangar, det minsta lille, skulle alla tre i den
raden explodera i en glorious big explosion. Jag anade det, det var det. Fast jag tror att jag bara fick 2 hangarer i alla fall. Vi får se. Det kan bli intressant. Nej, de exploderar allihopa. Det räckte med att du hade skadat den ena lite grann så exploderar de. Jag får se på alltså, filmen sen. Jag såg bara två explodera, men sen var jag tvungen att dra därifrån. Ja, du har skriptet gått sönder mellan nu och då när jag satt ihop allt. Alltså, med tanke på att vi snackade om att jag såg målet kanske 1-2 sekunder, så litar jag mer på ditt skript än min minnesbild av det hela. Jag vill bara ha det sagt, jag litar fullt ut på din skriptfråga. Men visst var det så, Erik, du sa raden va? För att min rad var nämligen hel, så jag tror ja. Ja. Vi har 4 stycken MiG-21:or coming our way. Great, jag har inga facklor kvar. Nej, inte jag heller. Bäring? Vad har du för bränslesituation? Bränslesituationen är okej. 60%. Jag har bara 45. Ska vi nödfälla? Ja, det kan vara läge att göra det faktiskt. Jag behöver bara komma ihåg vart i helska man gjorde det, för det har jag glömt bort. Det är vänstersidan på panelen, precis framför vapenväljaren. Just det, man behöver fälla upp. Shooter har fällt raketkapslarna och kan fälla tanken också en del. Yes, Shooter har fällt all onödig last. Ja, då fäller jag strax. Bekräftar att fällning av 2 attackraketkapslar och en fälltank. Jag hade ju inte ens tömt raketkapslarna. Nu har finnarnas QRA startat också, eller? Så att nu 4 stycken finnar till på väg in i delta i striden. Uppfattat. Vi har en förbåg på gränsen precis. Du läcker någonting. Du antingen så läcker du bränsle eller så contrailar du. Det är contrailing. Okej. Känns bara... never mind. Det känns bara som att jag borde contraila också då, men... Ja, det gjorde du också. Ja, det gör jag också. Det var bara jag som inte såg det. Ja, jag går ut på planflykt. Jag har fått. Vi kommer i alla fall göra någon skrothandlare här i bergen glad. Ja, kan vi roa oss och titta på dogfighten här? Ja, finnarna verkar ha lite problem med sina motsvarigheter bara. Ja. Se, en finne lever. Han blev nästan kanonmat nyss. Där går en robot iväg i alla fall. Men den är dåligt riktad. Ja, för det är på för stort avstånd. Någon har blivit nedskjuten i alla fall. Jag ser en fallskärm i luften. Yes. Det var uppenbarligen finna.
Jag ska inte sticka under stol med att det vore kul att bryta av och försöka ta hand om en 21 eller 2, men jag är inte så... Så självmordsbenägning är inte, inte mer 24-or. Hade jag haft 74-or laddat? Ja, vi är lite för långt borta från dem, tror jag. För att det ska vara värt det. Jag är ledsen Prime, vi kan inte, vi kan varken förneka eller bekräfta att vi har slagit till chemtrailsbrytaren över fiendeland. Alltså jag är så van att flyga med bränsletanken, så jag tycker Viggen ser lite tom ut utan den. Ja. Enligt de rapporter vi har fått så är fiendens MIG-plan på väg mot finnarnas QRF. Finnarna bränner bränsle i en hisklig takt. Frågan är hur mycket bränsle de kommer ha. En finsk MIG-21 finns för övrigt kvar från den ursprungliga kappen, så... just det. Ja, nu är de långt inne på vårt territorium, ryssarna. Eller vad säger jag, bordovierna. Kom igen, Finland, kom igen. De tog en med en robot i alla fall, så. Luftstriden är i full gång. Ja, där. En bad guy nedskjuten. Av den kvarvarande finska... Nej, jo. Jag kollade på en som exploderade bara sådär spontant helt plötsligt. Det verkar som att... jo, men finnarna har 5 plan och finnarna har 2. Vi borde nog vara rätt trygga här. Ha det bra, ja. Flax. Det var trevligt att du stoppade in och sa det hej. Ja, 9 kilometer från, eller 9 mil från brytpunkt. Ja. Jag har 9 kilometer till brytpunkt 7. Ja, 7 kilometer. Jag känner med. Fan, snabbt det går. Vi har redan klarerat bergen. Verkar som finnarna kommer plocka den sista miggen också innan jag hinner dit. Nej, men när du sa MIG 29, då tänkte jag, fan, de är rakt framför oss. Det var därför jag föreslog att vi skulle fälla. Hade jag vetat att de var så långt bort hade jag inte föreslagit fällning. Nej, men jag hade det dåligt med soppa och barpor. Det är last. Så där, då går jag ut mot brytpunkt 8. Det är öppet. Jag kan också svänga mot brytpunkt 8 igen. Jag vet att du ligger lite framför mig, men det får vi tåla helt enkelt också. Så jag tycker inte riktigt om oddsen att landa i den här soppan. Det vi har taktiskt instrumentlandningssystem till. Radarkontakt. Nu jobbar alltså 17 med motverkan. Slår över sändare till 0 Fredrik. Vi vill inte orsaka mer problem för våra operatörer. Framförallt inte eftersom vi inte vet om det är just våra operatörer eller om det är operatörer från värdnationen. Bränslestatus är 50 i alla fall. Okej, 48. 10,3 QFE för... 10,3. Mm.
geografi inställd. Ja, du ligger lite högre än mig nu. Så. Ja, nej, men jag kompenserar för det. Jag har dratt upp gasen rätt rejält också, men som jag dyker så... Ja, jag ligger på Mach 9, så det är lite väl fort. Mach 9? Ja, det är lite väl fort för en Viggen faktiskt. 0,9 menar jag det. Ja, det verkar som Migge. The Bandits är bekämpade. Verkar så indeed. Till priset av en egen kära. Vi får rollspela att det var G-krafter. Du, när jag testkörde det här uppdraget så dök jag ner mot dammen där efter att ha flugit på hög höjd dit. Och så kom jag lite väl brant, så jag drog spaken i magen och knakade till. Och så fortsatte jag flyga och så plötsligt såg att jag hade typ 15% soppa kvar och det sjönk fort. Då hade jag alltså överstressat flygplan så jag hade fått en bränsleläcka. Det var så onödigt. Det var ju home stretch liksom. Jag hade bara behövt hänga med på det här. De tänder. Men dalflygningen var ju rolig, den var ju spännande. Ja, men det kanske inte... det kanske är någonting som du måste fixa med din dator innan vi... Nej, men vet du, jag tror att... jag tror inte det... Det enda jag misstänker det var att det var en jävla... Att någon uppdatering som började ladda ner någonting. Men jag vet inte. Men det har ju varit lite skakigt för alla idag. Eller både mig och Johan. Alltså jag har ju inte haft längre frysningar, utan jag har liksom haft en eller två stutters bara, men... Jo, men det började ju så, men sen fick jag en som var... Ja, hissig. Ja, och då är det dessvärre så att ligger man i fel vinkel så gör man dessvärre det. Ja, det är så. 20 km till B8. Samma här. Jag ligger på 600 km i timmen. Och 1120. Jag ser dig. Jag bara blöda av lite mer fart. Flygfältet borde ligga åt höger, eller hur? Det stämmer. Jag går ut mot flygfältet nu. L1. Ja. Ska vi se hur den vill att jag ska flyga då. Jag följer dig. Ja, jag flyger längs på ILS-nålarna nu. Jag har fattat. Ja, nu kommer jag lite för snabbt där, så.
Har du fällt ner ställ? Nej. Bara undrade, för det var verkligen bara liksom, oj, nu... Jag försöker hålla... Jag ligger på det första landningsläget här. Vad heter det? Landning nav eller vad det heter. Yes. Ska över till det också. Yes, landning nav. Tolv kilometer på ett ungefär. Ja, 10 kilometer här. Tar ut ställen. Jag tar ut ställen så fort jag är över fabriken. Då har jag gjort ungefär på samma ställe som du. Tills lampan lyser. Ja, nu borde gjort det samtidigt som du, så att jag blödde av exakt lika mycket fart som du, men... Ja. Det är sånt som händer. Ja, jag har ingen aning om fältet ligger där, men det får vi väl hoppas att det gör. Nålarna är hyfsat där de ska i alla fall. Det har fattat. Jag kommer dessvärre passera dig, tror jag. Ja, då får du göra en go-around, för jag ska alldeles snart sätta kärnan. Alltså, problemet var att jag låg också rätt bra banan, så... Ja. Kör du landa till vänster? Kör du nere? Reversat då. Jag taxar efter dig. Uppfattat. Ja, här ligger en avtagsväg här. Man ser luftvärnsvagnen, precis. Är du beredd på att jag svänger? Jag är beredd. Blir det en sån där bra attack view analys nu igen? Ja, precis. Jag ska bara stänga ner planet. Ja, det var då sista av uppdraget för operation. Vi får åka hem, grabbar. Kommer USA ta över? Ja.
ta åt sig äran också. Precis. Av någon anledning så funkar inte det, men det skulle stått en jäkla massa amerikanska flygplan på basen när de väntat när de kom tillbaka. De har avlöst på grund av dimman, de kan inte flyga i den här soppan. Nej, precis. Då gömmer vi Walkmanen så inte Airfix hittar den. Då stänger jag ner då och slår över till Takio då. Till Aida. Det kom jag precis på. Du har ingen TacView? Nej, jag har inte installerat TacView.